Ryttarbilen släppfältet V75s fjärde avdelning, snabb ut 5 Fidelina Fighter som bombar till ledningen följd av 2 Nissan Broline Markelust, liten sådan för 9 Kin Canon Hanover. Via tredje spår nummer 7 Daytona som nu går ner 2 utvändigt bakom. Det är i tredje invändigt för nummer 7 Daytona. Först i andra spår nummer 6 Alina D kommer i klarledning när vi går ur den första svängen. Nummer 5 Fidelina Fighter. Där bakom följer i rygg på ledaren 2 Nissan Broline. Framåt först i andra spår 6 Alina DK. 3 invändigt 7 Daytona. 2 utvändigt en bit ner. 3 Hobart favoriten halvvarvet gick på 10,9. Här kommer nummer 6 Alina DK för att ta över ledningen när vi har mindre än 1500 meter kvar. Följd ut av 5 Fidelina Fighter. Lucka till tredje hästen nummer 2 Nissan. Diskvalificera nummer 7 Daytona Lutfi Collini. Som tredje följer nummer 2 Nissan Broline. Sedan lucka till fjärde hästen som är nummer 3 Hobart. Som vandrar först i andra spår en bit ner i kön. Fram i andra utvändigt kommer ett Reims Gusty. Varvet på kilometertiden 13,6 på ledande 6 Alina DK. Tittar vi längre ner i fältet har vi en tredje utvändigt för 8 Soul Artist. Som är fjärde på innen 12 snapshot. DK kommer 10 i talar bra latin via tredje spår. Med i rygg där som 2 i tredje spår nummer 11 Confectioner. Längre ner i andra spår har vi sist i andra spår 4 Speedy Tiger. Allra sist på innen nummer 9 Kin Canon Hanover. Ledande 6 Alina DK ut på den sista bort med 10. Ni talar bra latin på utsidan. I rygg på ledaren 5 Fidelina Fighter. I ett tredje spår 11 Confectioner. 1500 meter på 14,6. Med som 2 i tredje spår nu ett Reims Gusty. De går in i slutsvängen. Halva längdens ledning för nummer 6 Alina DK. 10 ni talar bra latin på utsidan. Där bakom i andra spår nu nummer 11 Confectioner. I rygg på ledaren nummer 3 Hobart. Strax inför upplopp då det är galopp för 11 Confectioner. I ledningen 6 Alina DK på utsidan 10. Ni talar bra latin som försöker att gå närkamp. Dessa två, de lämnar de övriga. Det är nummer 10 Ni talar bra latin som utmanar invändiga 6 Alina DK. Grepp för 10 Ni talar bra latin. Resultat lopp 8, V75-4 och V52, Solberg busslopp, klass 2, försök 6 i meeting 3. Här är segrade nummer 10, ni talar bra latin, Peter Ingves. 2 blev nummer 6, Alina DK, Jeppe Juhl. 3 blev nummer 2, Nissan Broline, Peter Modersteiner, ordningsfull 10-6-2. Segrande ni talar bra latin är uppföljt av ICKB Uppsala som också äger det Petri Purro från Halmstad som tränar och i sulken sitter Peter Ingves.
Prisutdelare från Solbergs buss är Hans-Erik Solberg. Och såklart också en massa olympier som är med i vinnarcirkeln som vi lämnar ner till nu. Varsågoda. Här kommer Peter Ingves, glad som en speleman, såklart. Efter segern med Ni talar bra latin. Om man ska vara lustig nu så kan man säga, ska vi dansa? Jag trodde du skulle pussa mig på munnen, men jag hann lägga till kinden. Man kan ju säga att det var att Ni talar bra latin fram och baklänges. Ja, det kan man säga den här gången, ja. Det var lustigt sagt. Vilken duell då? Ja, tänkte lite att jag fick gå på lite med tiden. Men jag såg att Jocke ses så inte riktigt inspirerande ut i nöden. Så jag tänkte att jag måste göra mitt drag här. Och, ja, det är inte lätt att komma där bak, men jag visste att min häst är stark. Ja, gav sig absolut inte. Nej, utan hästyrkan han lever på. Han är lite ordentlig. Han är mycket stressad idag när det är så mycket folk här. Och det är mycket att se på. Är det som är hans, om det är något problem, nerverna? Ja, det är nerverna som är hans stora nackdel. Men i alla fall, att han ser så här så är det ingen fara. Och så segerfesten, jag tyckte den var lite större och yvigare än normalt. Jag har inte vunnit, vi är 75 och nu får jag vinna här i Åkestad. Jo, jag har kanske vunnit en trupp innan. I år pratar vi? Ja, i år. Aha, har du suttit gott troll i det? Ja, det är gott helvete. Men inte nu? Nej, nu jävlar går det bra. Och de som inte vet vad du brukar göra på kvällarna, så du firar ju alltid med att... Basta. Bada bastu klockan 6 eller? Ja, alla olympier kan komma och basta med mig. Jag tar inte hela Åby med mig, jag har för liten bastu för mig. Du segrade fler, har du sett hur mycket folk det är här? Ja, jag har kollat lite, nu ser jag jättemycket folk. Har du en applåd också? Vad säger du om mig och seger med Solvator då? Ja, det är finnarnas dag. Ja, det är klart det. Hur var så min? Vi får bada bastu tillsammans. Ja, det kan du ge dig fan. Grattis. Tack. Peter Ingves och Ni talar bra latin. Vann V75-ans fjärde avdelning. Ja, det ska bli fotografering här med olympierna, men vi har ju ett gäng brottare med oss ner i vinnarcirkeln. Vi kan börja med Eddie Bengtsson, välkommen hit. Tackar, tackar. En man med ett stort blåvitt hjärta, det blir seger att gå på Gamla Ullevi. Du var ganska nöjd med det, va? 3 poäng som räknas, det är det vi tar med oss hem och så krossar vi Älvsborg nästa hemmamatch. Du, vad betyder det här att komma och träffa kompisar och kollegor och kolla på trav? Ja, det är rätt gött faktiskt, det är bara det jobbigt för plånboken. Är det så? Ja, jag är rötten på trav alltså. Hur är det med Johan då? Nej, jag är inget bättre på trav kan jag inte påstå, men det är rätt schyssta djur att titta på alltså. OS-brons i London och nu tog du brons också i EM, men man har ändrat med viktklasserna. Nu blir de tyngre om du ska möta du. Ja, de har höjt gränserna med 10 kilo så att vi har att jobba på nu fram till Rio här. Men du är tillräckligt stark att bära fanan med en sån här dag? Ja, men det är ungefär det jag har kraft i också. Hur går det för er? Hur är det att tävla i brottning så här 2014? Har ni ett tufft klimat va? Ja, det är alltså det, konkurrensen är stenhård så sätt så att det man får just det bästa att se om det räcker helt enkelt. Just det här bakslaget också med en viktökning och det är, ja, det är bara att ge hjärnet och se var vi landar. Och nu får vi fortsätta brottas i OS. Hur ser du på svensk brottnings framtid? Är det vad har vi som kommer efter Johan och de här? Ja, alltså brottningen är ju, nu är det ju lite positivt för nu är det ju brottning igen. Och nu så kan killarna och tjejerna avgöra matcherna själva och det är som den här heffaklumpen är han. Jag tror att det kommer bli minst en placering upp nästa OS. Tack så mycket Eddie, tack så mycket Johan. Lycka till i fortsättningen. Tack så mycket. Varm applåd till våra brottare, tungviktare.